Nej, men det blev längdkastning i sten. Eftersom att det är OS nu så blev det så. Va? Där är band. Alla vi ska in och vi har ett jobb att sköta här inne. Min vita gitarr är snudd. Nej, jag vet inte. Det var bara liksom... Han kom upp på scenen och började gitta i snudd. Han har blivit stulen eller något så här. Vad kallar man någon nyanställd på McDonalds? Nybörjare. Vad fan ska det vara då?